Tjena Anton. Vi är två stycken inne i en av de strukturerade lägenheterna där jag har och kommer att se ut. Du, vad fan är det här? Är det skämt? Jag följer inte. Han tror inte på mig. Vad fan? Han behöver klättra över. Ja, hallå, det är Anton. Jag är uppe i andra etage och där gick vi in och skulle se på något torkeskap eller något skap över en vaskmaskin. Ja, vi har vaskmaskin och torkeskap. Ja, men vi är innestängt. Okej, men du vill ha torkeskap? Ursäkta, men har du någon annan ställe som jag kan snacka med? Du kan snacka med Paul. Hallå, det är Paul. Det är många som har problem med det går så vill. Det är bara att gå tillbaka i gången. Okej. Okay. Det sitter fast där hemma, jag. Fint att det kommer någon att slippa oss ut. Ja, vi kan inte idag. Det är... Nej, det är inte lurt. Vill dere ha... Dere kan få mat kanske i mellantid? Ja, tack. Det har varit fint det. Köttbollar. Okej, okay, jag sänder några köttbollar och vi kommer om ett par timmar. Vi hjälper där ute. Inget problem. Jag fick telefon från en restaurang. Det ska vara köttbollar till dere nu på bordet. Så in hos oss, för det är ingen som kommer där hit. Oh, nej, okej. Okay. Det ska vara... Jo, nu har vi fått det. Hos ni värden har vi kommit sig in med detta. Hvorfor kommer inte vi ut då? Nej, jag vet ingenting. De sa de hade kört på köttbollar till dere, så det var ja. Grej. Då spiser vi köttbollar, vi så kommer dere. Det är två nöcklar och det står ingenting. Står det inte ikväll med Ylvis på den ena? Nej. Står det dolt kamera? Skjult kamera på ikväll med Ylvis, står det på den nyckeln? Nej!